Vad står vi med här idag då, Ludde? Ja, idag står vi här med de senaste modellerna av Volkswagen Crafter och Volkswagen Transporter. De båda är fyrhjulsdriven, båda automat, de båda har stora motorn. 2,0, 204 hästar, Transporten, Craftern är på 177 hästar. Båda är femsitsiga, båda är gråa, så det enda som skiljer dem är storleken. Så det ska vi gå igenom idag, så häng på! Så det blir smidigt och bra att torka av, samt att sätena sitter ihop liksom mellan väggen. På fjärde dosa och tillfaller. Ja, men vi börjar väl med att gå igenom utseendet då på de båda. Vad har vi för längd på Craften? Craften är 598 cm lång. Och sen är höjden 235 cm. Och bredden 204 cm. Okej, Transporten är väl strax lite kortare, va? Ja, längden är 5,30, alltså 530 cm. Mm. Höjden 199 cm och bredden 190 cm. Okej, så då skiljer den 30 cm på höjden? Ja, 36 cm. Bra. Och sen 68 cm i längd och sen 14 cm i bredd. Alltså det är lite skillnad på storleken då? Ja, absolut. Och särskilt på längden liksom. Ja, verkligen. Ja men okej, då har vi ju gått igenom utsidan. Men det är de flesta kanske är ute efter när man kollar på de här bilarna och jämför dem. Så är det nog skåpet. Det är en arbetsbil så att man vill väl maximera bästa utrymme i skåpet, va? Absolut. Så att, men först tittar vi lite invändigt. Först man kan säga på den här sidan det är att den är extra utrustad med skjutdörr på även på förarsidan, vilket inte är standard. Som gör att det blir väldigt smidigt att hoppa in på båda sidorna. Som på en klassisk bil. Här har vi ett schysst säte. Bra plats, va? Ja. Ja. Någon typ av galonklädsel är den här utrustad med. Så det blir smidigt och bra att torka av. Vi har ett baksäte som man kan vika ihop och hänga ur. Ur de här skenorna ur golvet. Så du kan använda det som extra utrymme här bak. Ska vi demonstrera lite när man viker ihop? Ja, absolut. Jag springer runt för att se. Ja. Så att baksätet är uppdelat på liksom ett, två del. Så att man kan lyfter du den här sätesdelen så får du ju fyrsits. Och lyfter du den här delen så har du ju tresits. Beroende på hur du behöver med förvaring och sånt. Så det är lite smart grej. Men man gick ihop den här enkelt. Och så drar man här. Och sen lite snöre här bak. Så lyfter du det. Hela sittdelen liksom. Så då kan man få typ plant golv här då egentligen. Exakt. Grymt det. Ja. Ja, ska vi kika på Craften nu än sitta i? Ja, vi går in i den och kikar. Här ser du, den här är ju bara utrustad med skjutdörr på andra sidan, vilket är standard. Så här har vi ingen dörr. Rejäl skjutdörr på den här sidan. Jäklar. Ja, ett rejält baksätt. Det här är lite ett annan typ av mellanvägg med stor ruta emellan. Samt att sätena sitter ihop liksom med mellanväggen. Så du kan lasta från skåpet hela vägen in under. Ja, ah, okej. Okay. Hur sitter vi här då? Lite högre att kliva upp. Men mycket bättre säten där. Och sitter väldigt mycket bättre faktiskt. Är de bekvämare liksom? Ja, men jag tycker de är lite mer liksom, skollade i ryggen. Mjukare sits. Men lite trevligare. Bredare är han ju. Otroligt. Så att jag tror man sitter bra om man sitter tre stycken bredvid honom. Bra plats. Nästan. Inte riktigt ståhöjd, men i det här baksätet har vi inget fäste för Isofix. För att köra barnstol. Men det har vi i Transporten i alla fall. Så det är en liten skillnad. Så bättre än barnbil? Ja, det är bättre än familjebil. Jag vet inte om det går, om det finns någon annan typ av baksäte till de här. Det har jag faktiskt inte sett. Ja, men då har vi gått igenom baksätet. Och nu tycker jag vi hoppar fram och kollar läget härifrån. Och här sitter vi riktigt bra med de här ergo-komfortsätena som är fjädrande med, eller ja, säger man fjädrande? Luftstolar. Luftstolar, man. Precis. Som du ställer vikten på. Justerbara armstöd och även, vad heter det? Svanklår. Vad heter det för något? Jag vet inte, alltså skjuta ut säte för om man har längre ben liksom. Exakt, så det här är bra säte nu fram. Vilket är extra tillbehör även på de här. Och det är även fjädrande säte på passagerarsätet. Okej, okay. Det brukar inte vara så vanligt. Nej, precis. Man åker ju jäkligt gött i dem. Man åker nästan skönare än sån här än en vanlig person, alltså de flesta personbilar. Ja. Mjuka alltså. Jag tycker det. Man åker riktigt jäsigt i dem. Liksom stor bil och så är lite gung i stolen, ja. Så att det här är schysst. Övrig utrustning så har vi en skinklädd multifunktionsratt med rattvärme. Vi har adaptiv farthållare. Vi har eluppvärmd vindruta. Och fyrhjulsdrift.
med låsbar diff, navigation, Apple CarPlay, backkamera, 360 parkeringssensorer runt om bilen. Jäkligt bra utrustad. Ja, ja. Så att det är ju utrustning som en vanlig personbil nästan liksom. Jajamän. Och så värmare ser ut som också. Dieselvärmare, på fjärde dosa och tidtagarur. Men vad tycker du om alltså, kvaliteten invändigt då? Den känns ju väldigt rejäl. Dock är det väldigt mycket plast. Men det är ju lite där som är tanken med en arbetsbil att ska vara... Ja, det ska vara lättskött. Exakt. Och mycket förvaring. Jag tycker att den här har. Jag har två mugghållare här nere. Och så har vi två mugghållare uppe. Får massa olika förvaringsfack för pennfack och så små. Alla små gömmer. Här nere har vi lite förvaring. Här har vi förvaring. Och här uppe också. Ja. Vi har torvhållsuttag på den sidan. Vi har torvhållsuttag här. Vi har USB-uttag och AUX här uppe. Och här har vi till torvhållsuttag. Torvhållsuttag behöver man inte oroa för att man inte ska ha. Du kan ladda allt du behöver. Ja, vad tycker du om transporten istället som du sitter i nu? Ja, men det här tycker jag har blivit lite mer personbil på de här nu när de kommer facelift-variant. Vi har ju ratten, ser ut som om det åker en typ en Passat. Det är multifunktionsratt, klädd i skinn, adaptiv farthållare. Och nu har den även kommit med en digital cockpit där du kan ha navigationen och ändra om hur displayen ska se ut. Liksom. Det är ju inte vanligt med alltså, digital cockpit på en transportbil. Egentligen. Nej, verkligen inte. Så det är ju trevligt. Sen har vi en större display här för stereo. Övrig känsla, det är ju också lite plastigt. Då det ska vara lätt skött som en arbetsbil, liksom, lätt att torka av. Men utseendemässigt är ju mycket bättre än i Craften, tycker jag. Ser lite mer personbil ut, liksom. Ja. Väldigt mycket. Ratten gör ju mycket bra. Och den digitala cockpiten. Ja. Det gör ju otroligt mycket. Men även den här har ju bra med förvaring. Vi har torvhållsuttag här uppe. Två mugghållare. Mer förvaring. Nya USB-C. Två uttag här. Och torvhållsuttag. Mobillandare är här i. Sån här integrerad. Ja, så stoppar ner telefonen så att laddar den. Och den här har även diffspärr på fyrsyften. Ja, men nu är det dags att kolla bak, va? I skåpet. Det tycker jag. Så nu vänder vi på grejerna så vi ser bättre. Ja, nu står vi med bakändarna fram. Yes, nu har vi vänt på dem. Får vi en liten blick här på storleken. Jajamän. Men vi börjar väl kika in... Craften. Jag tycker Störst först. Rejäl öppning här, va? Ja, jag. Verkligen. Vad har vi för bredd på öppningen då, tror jag? Vi har en öppning som är 152 cm. Och en takhöjd på nästan 152 också. Så den är lika bred som hög. Det är bra, fyrkantigt liksom. Ja. Det är ett litet fotsteg upp på 40 cm hit. Men total höjd har vi nog hela vägen hit. Ja, det är nästan 70 cm upp till golvet bara. Ja. Så ett litet steg upp. Sen ser jag att det är bra lastlängd om man ska lasta in under sätet. Det första är en liten sån här, lite förvaringsfack, eller förvaring. Liksom det är en ganska stor del som går in under. Sen ser vi även ett litet hål där också. Mm. Så det skulle vi prova mätt lite hur har vi för, mycket utrymme. Först och främst, vad har vi för längd fram till mellanväggen då? Och väl ungefär ja, det är 2,30 fram till mellanväggen. Ja. Den är lite lutande också, men det är ungefär. Sen har vi in under sätet. Om vi tar hela vägen in under så har vi det är 268. 38 cm längre då. Det är jäkligt bra. Matematiken. Ja, det är man inte snabb på. Vad har vi hela vägen? Om man ska mäta sig in i luckan då? Mm. Det är en perfekt lucka för att köra lite om du har några långa rör och ska köra eller några lister. Om vi trycker oss inåt här. För den går ju hela vägen innan liksom. Ja, då kan du hela vägen fram till instrumentpanelen liksom. Nu har jag tryckt så det tar stopp. Då har vi ju 2 meter. 4 meter. Och 4 meter och 4. Ja, men 4,55. Jajamän. Skapligt. Det är riktigt bra.
Ja, verkligen. Ja, gå in. Jäkligt långa grejer och kunna stänga dörrarna ändå. Ja, det gör. Hur berättar det mellan julhusen där då? Ja, just det. Den storleken har klivit tillbaka. Där har vi... Mm. 1,36 ungefär. 1,36? Ja. Jajamän. Skåpet ser ju mycket längre ut, eller djup, från det här hållet då, än vad det ser ut från sidan. Ja, med tanke på skjutaren. Ja, exakt. För här tänker man ju att skåpet slutet där. Ja, men öppnar man så ser vi ju... Exakt. Så här går ju hela vägen hit då. Och så har vi luckan där fram. Som går hela vägen fram hit. Och då kan man ju lasta hela vägen upp hit som jag mätte då. Jag trycker ju tumstocken ända hit, ja. Ja. Och har ju rutan emellan som sagt. Det är skönt att kunna se lasten in liksom. Ja. Finns det några smidiga krokar och grejer att spänna fast grejer, ja, förankra liksom? 6 stycken kan jag se direkt. Och 3 efter varje sida. Och det kanske är de bara. Amen. Men det är väl rejälast att spänna i golvet. Bäst markar. Rejäl skiva också. Bra golv, ja. Ja, men det här såg ju jäkligt rymligt ut faktiskt. Stor bil, stort utrymme. Yes, vi kliver på transporten och kollar på den. Amen. Ja, ser man direkt. Lite mindre, men bra utrymme skulle jag säga. Ja, alltså kollar man så här bakifrån, ja, så är det inte så här enorm skillnad på bredden. Alltså från höger vänster. Nej, ser inte så. Dock djup och höjd är ju ganska stor skillnad. Från golvet upp också, va? Det är lite skillnad. Ja, kanske. Vi har en... Ja, 50... 57 ungefär. Mm, och 70 på kraften. Ja. Så steget upp, 10 cm lägre. En öppning som är... Den är lite rundad här. Ja. Den är inte lika rak. Lite märkligt. På den djupa delen då. 147 skulle jag säga. Mm. Och en höjd på 129. Jajamän. Och så längden i skåpet då. Den här finns det väl ingen lucka på? Nej, precis. Nej. Här tar det stopp mellan, ja, på mellanväggen. Trycker jag förbi här mot väggen. 1,90. Det är bra. Ja. Det är inte en kross, va? Nej, det blir nog svårt att få in. Eventuellt sidled så här. Ja. Men inte rakt in i alla fall. Perfekt hantverkarbil. Så vet att du behöver lite längd i skåpet, då är craften bättre. Men är du ute ändå efter en 5-sitsig bil som inte är alltför liksom jobbig att åka runt med. Och du, ja, men inte behöver längden men ändå vill ha ett skåp. Då är ju transporten bättre. För den är ju smidigare att åka runt med. Alltså, det är mycket mindre. Nättare bil liksom. Men som sagt, behöver du skåpet eller skåpets längd, då är det ju craften att föredra. Jajamän. Det är oftast längd man behöver liksom när man lastar. Det är sällan man lastar någonting som är det högre än, ja, det där liksom. Ja. Känner man liksom att man inte har problem med att åka runt med lite större bil, ja, men då är ju craften liksom alla dagar. Sen går det ju även att montera en verkstadsinredning om man vill maximera förvaring. Ja, precis. Vi har ju monterat en hel del sådana där system elströminredningar i våra bilar. Som vi säljer åt kunder. De här är ju riktigt fin. Ja, så det här går ju modellanpassar rejält. Och få alla olika typer av lösningar. Mellangolv. Så du får så långa lådor att dra ut. Om du inte behöver den här höjden. Så kan du sätta sådana här efter en hel sida liksom. Eller på båda sidorna. Och går det på massa olika vis. Så det där är ju att rekommendera. Riktig kvalitetskänsla allting. Oj. Ingen skrammer liksom. Allt är låst. Ja. Om bilen ruskar. Hörs ingenting liksom. Nej. Så det här är vi återförsäljare av. Så att det här är ju bara, är du intresserad av en skåpbil som är liksom kittad med allt, så löser vi det. Kung. Bra att veta. Absolut. Det är ju bra att få en liten referens. Ska vi försöka redigera in dig så att du står framför båda skåpen? Ja. Så om du ställer här ska jag sätta kameran på stativ. Men då har vi lite koll på längd och sånt och mått invändigt. Ja, men där har ni ju verkligen bilarna bredvid varandra för att se skillnaden. Jag har de här inne till försäljning nu. Och jag har även en vanlig tresitsig... Nej, den är tvåsitsig till mig. Craften. Ja, den. Nej, tresitsig. Okej, tresitsig. Fast en H2 som är lite högre i taket. Ja, precis. Samma längd inne, fyrstriven. Och så tror jag var en 3-4 stycken såna här transporter kombi. Mm. Så att spana in
vår hemsida så kan du få ett leasingförslag på sådär. Grymt. Nästa firmabil. Ja, det rekommenderas. Så att, vi tackar för oss. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Gilla och kommentera. Så ses vi nästa gång.